Hej på er, kära vänner. Joel här. Välkommen till min kanal. Idag är det dags för lucka 10. Ja, men först svaret på gårdagens fråga. Vilken gata bor Kalle Anka på? Ja, och svaret är då Paradisäppelvägen 111. Paradisäppelvägen 111 var svaret. Det är svaret på gårdagens fråga. Ja. Då har vi lucka 10 där. Där har vi lucka 10. Där har vi 10:an. Då har vi den. Titta. Oj, titta. Ska vi se. Ägnetlösa hemligheter. Vilket år börjar Kalle Ankas pocket ges ut i Sverige? Var det 1948, 1958 eller 1968? Kan ni svaret så kommentera svaret i kommentarsfältet. Ja. Är det A, C, B eller C? 1948, 1958 eller 1968? Ja, vad tror ni? Gissa och skriv er en kommentar. Ja, det var dagens lucka. Vi ses igen med en ny lucka. Imorgon. Ha det gott. Hej då.